Hej, idag är jag inte i YouTube-kanal. Det kommer inte vara så himla lång så här. Men i alla fall så kommer det vara bra. Det kommer vara så. Alltså ni, jag har precis fått en ny YouTube-kanal. Så det här är min första video. Och jag kommer säkert komma och göra fler. Så jag kommer skicka ut den här först. Så jag tänkte visa runt lite mitt hus. Så vi... Vi börjar med min katt. Kommer jag börja? Hon ligger här. Hon heter Vilma. Här ligger hon. Hon är grå. Hon är jättegullig. Titta. Rikare. Ni ska se mitt rum. Nu måste vi tända här. Kanske ta i sladden där så det blir lite ljus. Nu är jag inne på min. Det är bara en dockmagg som står. Och säkert med en och vidning med mina dockor så liksom... Imorgon kommer jag göra en YouTube-kanal med Stella, min kompis. Ja, jag går i förskoleklass. Så jag är inte rimligt dum med att förändra YouTube-kanal. Och det är helt konstigt. Det är bara min YouTube-kanal. Ja, så. Nu är det lite ljusare. Så ser mitt rum ut. Ganska stökigt, mina saker. Den här dockan alltså kommer jag ha. Ja, ni såg. Hon heter Viola. Han har precis ett sminkbord. Jättemycket stökigt. Och här så gör jag dockgrejer. Ja, det är allt. Jag tänkte bara visa ut mitt hus lite. Det är inte konstigt. Så. Det kanske blir en liten lång video ändå. Vi vet aldrig. Men alltså. Vi får se. I alla fall är det här min första video. Så ni vet, titta gärna på min kanal. Och så likea. Om det är bra bara sådär. Alltså, det gör ni gärna. För jag vill ha mycket följare så. Och följ mig på TikTok. TikTok. Alltså jag vet inte ens vad jag heter. Jag kan inte läsa. Så. Hejdå.